För att identifiera innovativa affärsmodeller undersökte EU-projektet Rubismo företag i landsbygden i 11 europeiska länder. Uppdraget: identifiera och fastslå framgångsrecept för att inspirera andra. Undersökningen visar att tillväxt på landsbygden är nära kopplad till kreativt entreprenörskap, geografiskt läge och stabila nätverk. Många lukrativa affärsidéer överlever emellertid inte när det är dags att förverkliga dem. Även med en rejält värdefull ny produkt eller tjänst kan brister i den valda affärsmodellen förhindra framgång. Rubismo använder en affärsmodell, Business Model Canvas, för att framhålla framgångsfaktorer. Detta visuella ramverk hjälper till att samla in, förstå och bättre förmedla ingredienserna som förvandlar en affärsidé till ett livskraftigt, hållbart och skalbart företag. Affärsplanen visar styrkor, svagheter och potential hos befintliga företag och företag under utveckling. Den kan också användas för att skapa helt nya idéer som hjälper nystartade företag att tänka på alla viktiga detaljer för en framgångsrik verksamhet. En viktig nyckel till en framgångsrik affärsmodell är att exakt förstå kunderna och deras behov och veta vad som gör dem nöjda. Det är viktigt att undersöka varornas värde från kundens synvinkel. Då kan produkten eller tjänsten förbättras och följas upp av befintliga lösningar. Nya leveransalternativ möjliggör en direkt linje till kunden. Både regionalt och internationellt kan ny teknik förenkla direktkontakten mellan producenter och köpare. Kundvård både före, under och efter försäljningen blir allt viktigare. Relationen med kunden kan vara unik och lika viktig som själva produkten eller tjänsten. Inkomstkällan bestäms av värdet på den produkt eller tjänst som kunderna vill betala för. Men varje affärsverksamhet innebär också kostnader. Först måste alla viktiga aktiviteter som är nödvändiga för att utveckla, producera och leverera varorna identifieras. För att vara säker på att allt som är nödvändigt för att starta företaget och arbeta ekonomiskt finns tillgängligt måste man kontrollera och justera detta flera gånger om. Vissa råvaror krävs för att genomföra dessa viktiga aktiviteter. Till exempel, vilka kunskaper och material krävs? Varje företag behöver olika råvaror och även olika typer av personal och så vidare. Kapital och eller tillgångar, naturliga resurser eller teknisk utrustning. Att säkerställa viktiga råvaror är avgörande för att ett företag ska lyckas. Detsamma gäller för de viktigaste samarbetsparterna som ett företag behöver. Det är nödvändigt att granska kopplingar och interaktioner med andra noggrant. Ett starkt nätverk kan inkludera partners som hjälper till med förvaltning, personalresurser, forskning och utveckling eller kapitalanskaffning, investeringar. För vissa företag räcker det emellertid med den enskilda människans starka entreprenörsanda. Dessa aktiviteter, resurser och partners är kostsamma. För ett sunt företag måste intäkterna vara högre än kostnaderna. Endast om alla faktorer är rätt kan du få en översikt över de totala kostnaderna, inkomsterna och erhålla en möjlig ekonomisk vinst. Rubismo-studierna visar att framtida affärsmodeller inte bara måste vara ekonomiska utan ofta också representera ett mervärde för miljön och samhället. Rubismo har undersökt ett stort antal företag på landsbygden från olika områden, såsom livsmedelsproduktion och lantbruk, miljövänliga värdekedjor och ekologiskt baserade tjänster. Resultaten kan utgöra en källa till inspiration för nya idéer. Men varje recept för framgång behöver också sin egen personliga touch. Thank you.